Hej, jag heter Grace Helgesson och vi ska idag träffa Bo Niklasson, ägare till Gamla Tryckeri i Eskilstuna. Hej. Hej, hej. Hej. Välkommen. Han är ägare till Gamla Tryckeri i Eskilstuna och han ska berätta för oss om sin verksamhet. Varsågod, kan du berätta? Ja, jag heter Bo Niklasson och jag driver det här i ett gamla tryckeriet i gamla fastigheter här som är uppemot 100 år, och här tidigare var det ett stenhuggeri, och i huset jämte här nere började Skogaholm baka sin limpa. Och det driver vi ett tryckerimuseum där vi har gamla tryckerimaskiner och mycket bly- och trästilar. Och här är det en ideell förening som driver det här och stöttar oss med både ekonomi och med personal som kommer och hjälper till. Och här kan man då se hur Gutenberg jobbade på 1400-talet. Ja, de kan ju bli medlemmar då i förening, och sedan kan de då, om de är medlemmar, komma hit och göra, sätta och trycka sina visitkort eller servetter, böcker kan göra, och de själva träna köra i de gamla maskinerna. Jag har sett att det finns här kafé och galleri. Ja, vi har Graphic Art Gallery där vi har utställningar med konst och keramik och samlarutställningar, samlarfolk som har olika saker. Kan man komma och få någon råd eller någon värdering hos dig om man har kanske gamla böcker eller tillskrift eller kopparstek? Gör du sådana saker som värdering på? Ja, vissa saker kan vi värdera där, och kan inte vi det så tar vi in hjälp till det också. Men som i hela påsken nu har vi konstutställning i galleriet. Ja. Tack så mycket. Okay. Vi har pratat med Bo Niklasson, ägare till den gamla tryckeri. Nu ska vi gå in och titta på allt som finns där. Det finns en museum med gamla maskiner, och vi ska prata om vi har tur med anställda. Tackar, välkommen. Bosse, kan du berätta om din verksamhet från den historiska perspektivet? Jo, det började ju så här att egentligen på mitten på 1400-talet, att det var ju Gutenberg då som kom på och konstruerade ett gjutinstrument där man kunde gjuta lösa bokstäver. Det finns ju, i början så skrev de ju, eller skar i en träplatta hela sidan som de bara då kunde använda till den boken. Och då när han kom på det här att göra lösa typer, så kunde man ju använda dem flera gånger om. Och det var i mitten på 1400-talet. Och sen konstruerade han en tryckpress. Han byggde om en vinpress till en tryckpress, så han kunde göra böcker och arksidor de tryckte. Och den där uppfinningen på lösa bokstäver, det kom ju Korea och Japan, och Kina var ju långt före, fast de gjorde dem i keramik som inte höll. Han gjorde dem i bly då. Men den höll sig redan ända fram till mitten på 1800-talet med lösa bokstäver. Man tog bokstav för bokstav och plockade ihop. Och i mitten på 1800-talet kom det en sättmaskin som göt hela blyrader med text. Och då blev det ju lite strid mellan handsättare och maskinsättare, för att det gick kanske 10, 15, 20 gånger fortare att göra blyrader då. Samtidigt som att när ett arbete var färdigt skulle man lägga av, och då skulle man sortera upp alla bokstäver. Men då, när det var blyrader, då var ju bara att lägga i smältgrytan då. Och det finns ju några unika böcker som Gutenberg har gjort som kostar flera hundra miljoner idag om man hittar något exemplar. Och men sedan kom ju elektriciteten och ångmaskin och allting, så att det var, man kunde tillverka till exempel papper, var ju svårt att göra. Det var, tog lång tid att göra för hand. Sen kom pappersmaskiner och så, och sen kom ju det här med böcker, noveller och sånt där.
massor, och det har ju haft en väldig betydelse för våran sociala utveckling och skolväsendet och allt det här som gör att det har haft en avgörande betydelse. Och där har vi ju i år ett 250-årsjubileum av världens äldsta tryckfrihetsförordning som vi ska fira. Och den är ju svensk, så det är unikt. Hur ser ut dagens tryckeribransch? Ja, ifrån boktrycket då, så kom offsettrycket på i början på 1900-talet. Och sedan, idag är det ju, har ju offset också nästan slagits ut av det digitala trycket. Och då är det ju i princip datamaskiner som gör det mesta. Även på originalsidan så är det ju typ Macintosh som är ledande när det gäller grafisk. Mm. Så om det gäller den här kulturella magasinet som ni trycker, ja. Det är, som jag förstår, digital tryck. Ja, originalet gör vi digitalt, och det gör vi. Vi ger ut den här tidningen bara för att vi måste försöka att göra lite reklam för oss. För att tidningarna skriver dåligt, tycker jag, om kulturen och framförallt om det här grafiska kulturen. Mm. Så därför ger vi ut den här tidningen själva då med hjälp av annonsörer. Mm. Berätta lite, vem som kan ha sina annonser här? Ja, det är ju de som stöttar oss framförallt. Men sen är det ju alla affärer som kan ju ha annonser där i. Och det kan inte, om det är någon som vill att vi ska skriva om någonting som handlar om kultur, Då gör vi ju det, så att vi har väldigt bra skribenter som har skrivit, och de är väldigt populärt läst. Det går ju ut över 15 000 ex, den här tidningen. Var någonstans kan man hitta en sån här tidning? Ja, det är så runt om här våra tryckeri, så delar vi ut den i brevlådorna. Och sen har vi en del som är utanför Eskilstuna som delar ut. Men sen finns den utlagd på typ stora affärscentra. Som de ligger, man kan ta ett exemplar, och det är ju gratis alltså. Så då säger du 15, hur många exemplar? Ja, vi trycker över 15 000 ex där. Mm. Och där profilerar vi oss då för vårat tryckeri, våra temadagar och även för vårt galleri här som vi har utställning och så. Vilka är dina största framgångar? Du har börjat länge sedan. Ja, jag började 1952 inom det grafiska, och då fanns det ju inte annat än bly och maskinsättningarna. Sen har ju det digitala kommit, eller fotosättningen kom först, och sen kom det digitala som är förhärskande nu då, framförallt på originalsidan där. Men sen jobbar vi ju då med de här tryckerimuseet här, och vi har hjälp av typ Riksantikvarieämbetet, och för några år sedan fick jag då, för att vi har dokumenterat vissa gamla aktiebrev och så fick jag Kungliga Patriotiska Sällskapets guldmedalj för det som jag hade gjort. Och likadant här har vi också mycket sponsorer som hjälper oss med ekonomi, och samtidigt med en vänförening då som gör. Plus att vi har då en del gamla grafiker och andra medarbetare här som jobbar ideellt. Mm. I tryckeriet. Du nämnde också någonting om galleriet. Kan du utveckla detta? Är det din intresse, hobby eller behovet? Varför du... Ja, det är en så det heter ju Graphic Art Gallery. Mm. Och det startar vi då för att dels är jag samlare, och då vi vill profilera då samlare och konstnärer, keramik kan det vara, och måleri, och det kan vara olika grafiska framförallt då utställningar. Men och det är ett litet galleri bara. Vi har börjat för ett par år sedan då, men det utvecklas mer och mer. Så i hela påskhelgen har vi en utställning med både konst och samlarsidan, och även med grafik kanske framför allt då, men även med
med böcker till exempel vi kan ställa ut. Vem som ni samarbetar med, är de personer som samarbetar med din galleri, är de utländska, är de svenska, har du några preferens eller ja. det är fritt alltså? Ja, det är fritt för att och vi i början nu så eftersom vi håller på och bygger upp det här galleriet och ska bli mer kända så tar vi ingen avgift eller någonting så. Men det är två stycken utländska nu som ställer ut med skulpturer bland annat och konst då, så att det är mycket nya konstnärer kanske som inte är så kända som vi försöker och lansera. Vilket är ditt mål för framtiden? Vi lever nu i lite turbulenta tider. Så det tycker jag är viktigt att fråga om målet. Ja, det så fortsätter vi att bygga upp det här tryckerimuseet. Vi är ett av de större tryckerimuseerna i Sverige. Och det finns 10-12 stycken där. Men det försöker vi bygga ut mera för vi har ju de här temadagarna och försöker lära ut den gamla grafiska metoden. Och det är väl ett mål att vi ska försöka få ungdomar att anamma detta och försöka föra det vidare. För jag är i den generation som senast jobbade med det här i industriell produktion alltså. Men det är tufft ibland och för att man tjänar inga pengar precis, men det är ideella människor som hjälper till. Jag tycker att det skulle vara roligt att titta på dina maskiner. Så jag får tacka och hoppas att du kan visa lite närmare det som du har. Ja, det går bra. Vi kan gå ut i tryckeriet här då. Ja. Okay. Det här är verktygen för en handsättare. Sätthake, korrigeringstång och årspets och en typometer. Dels har vi ju ett eget måttsystem inom det grafiska där det säger att det är kvartpetit, halvpetit, nonparellpetit, corpus och cicero. Och sen olika konk, långa bitar. Men då plockar du ju bokstav för bokstav och det går ju bra när det är stora bokstäver och typer. Men när man kommer ner i sex punkter, då är det så små och då kan det vara lite jobbigare. Men det där var ju han uppfinning med gamla med att gjuta lösa typer. Det höll ju i från mitten på 1400-talet till fram till mitten på 1800-talet. Det här är ju, här ligger det olika matriser, gjutformar kan man säga, som är graverade här med bokstäver. Här är då ett ord mellan rum som man sätter mellan orden för att det skjuts upp så här sen så att det blir rakt höger och rakt vänster i marginal. Så går de in där och så ramlar de ner i sina specifika fack igen. När blygrytan är varm då så kommer det ut blyrader så här med den texten som jag har satt på klaviaturen här. Man gör så här. Och då får man ett avtryck. Så kunden måste ju godkänna allting innan vi trycker den stora upplagan. Stans här som man vill hörnrunda typ ett visitkort och ha rundare. Och det här är en bigmaskin man knäcker. Ett papper då, om man vill vika det snyggt så att det blir ett väck så här så går det lätt att vika då, framförallt om det är tjockare kartong och så. Man lägger färg här uppe och sen lägger man formen in här och sen lägger Anders nu in ett kort här så man får då ett avtryck. Och då trycker ett kort i taget. Så att det blir ett kan vara ett visitkort eller det kan vara
Ja, här är ju en del av de saker som vi gör. Vi gör ju mycket böcker. Ibland så trycker vi dem själva här och ibland så bestämmer vi själva trycket ut om det är större saker. Och sen har vi en del böcker här som vi har fått skänkta av bland annat Lokalhistoriska sällskapet här som vi säljer ut billigt. Man kan ha ett förkläde med olika texter på. Och det här kör vi ju digitalt och typ med bärkassar och så. Så att det kan ju skräddarsy om de vill ha sin egen text eller sin egen bild på det här. Då får vi tacka för trevligt besök. Och jag hoppas att vi ses igen. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Ni är välkomna tillbaka.